Det här är Philips HX6932. Det är Philips bästa eltandborste. Och den har 3 stycken borstlägen. Clean, sensitive och massage. Den har 2 stycken borsttekniker. Go Care och Max Care. Och det här är en, förutom att den är riktigt effektiv, så är den också tillräckligt snygg för att stå framme i även riktigt exklusiva badrumsmiljöer. Den har en låg vikt och den här handtagsdesignen, det gör att den passar i de flesta händer. Och så att man även kommer åt svåråtkomliga ytor i munnen. Även för barn alltså passar handtaget. Borsten är effektiv mot både plack och fläckar, och när borstprogrammet är slut så stänger timern automatiskt av den. Det kan ta några gånger att vänja sig vid den soniska pulserande tekniken som vi Philips använder. Jag tänkte visa hur den ser ut och låter. Det är alltså en högfrekvent vibrerande rörelse som sätter saliven i svängning. Och det kan ta lite tid att vänja sig vid det här, men i längden så gillar man faktiskt känslan mer och mer. Batteriet, det håller riktigt länge, och laddaren som följer med, den funkar både i Sverige och utomlands med 100 volt. Och den kan ganska snabbt förvandlas till en reseladdare om man plockar ut den så här. För att sammanfatta, en snygg, smart och bra eltandborste. Tystgående jämfört med andra modeller på marknaden, och högeffektiv rengöring. Extra borstar, det finns tyvärr bara ett begränsat antal butiker än så länge, men Philips storsatsar på det här, så det kommer finnas på flera och flera ställen. Vill du kolla hur Philips HX6932 står sig mot andra eltandborstar på marknaden, kan du kolla på vår hemsida bestitest.se. Du hittar en länk här nere. Ha det bra!